Hejsan! Idag tänkte jag ta mig an glasburk nummer 3 i min lilla videoserie om hur man kan altra en glasburk. Lite i olika sätt. Men idag tänkte jag faktiskt använda servetter. Alla har vi väl servetter på hög. Så någon skulle väl kunna passa. Glasburken behöver vi. Sen tänkte jag att jag behöver lite spets och den vill jag ha virkad denna gången så den är lite grövre. Ett tvinnat snöre eller band i vitt. Vit gesso. Och sen lite decoupagelim. Sen kanske jag kommer att använda lite dekorationer. Och jag har plockat fram en sån här form. Och sen har jag använt lera. Och med leran och formen så har jag gjort lite fjärilar. Tre olika storlekar blir det på den formen. Och de blev väldigt tunna och fina. Så de tänkte jag ha som dekoration någonstans på min glasburk. Jag kommer antagligen till att måla dem så att de ska bli lite mer vita. Och jag har en silks akrylfärg som är lite glänsande. Som heter Oyster. Snäckskal. Så det tror jag nog att jag kommer till att använda. Men man vet ju aldrig. Man har sina planer och sen så är det inte alls säkert att det blir så. Jag gör som jag gjorde de andra gångerna. Jag sätter dem på snabbinspelning. Och sen så kan vi ju prata vid lite på slutet av videon. Då börjar jag. Thank you.
är jag klar med min burk. Jag tycker den blev fin. Jag tycker om när skrynklarna på servetten syns. Och jag tycker också om den metoden att man tar svampen och så gör man så här med gesson till man är nöjd. Det blir inte så stelt om man säger, som när man tar en pensel. Och så lät jag den vara bilden så att den syntes ordentligt. För jag har nämligen ett litet ljus i den här. Så det skiner väldigt snyggt. Just motivet syns. Sen ser ni att jag satt ett virkad spets och ett bandet där som vi pratade om tidigare. Och fjärilarna fick också plats. Blev målade och fina. Fick väl en pärla på sig. Ska vi se, nu har jag virrat runt så nu syns det inte. Men jag har ett värmeljus i, men jag har också sand i botten på burken som en liten säkerhetsåtgärd. Jag ska tända ljuset och så ska jag försöka ta ett kort. Så får vi se om det syns, det är inte säkert. Men den är väldigt vacker i alla fall när man tänder den. Och detta var alltså min burk nummer 3. Och nästa burk tänkte jag faktiskt göra som så att jag använder spray. Jag trodde jag skulle göra det med denna burken, men så såg jag servetten och så behövde jag en ljushållare, så blev det detta istället. Det var vad jag hade visat er idag. Tack för mig. Hej då!